Hoppla! Nu hade jag lite för bråttom. Jag glömde spara min kommentar innan jag klickade vidare till nästa student. Som tur är så varnar Canvas mig och smartast i det här läget det är att klicka på Avbryt. Då är jag tillbaka i redigeringsläget och jag kan ändra i texten eller spara texten precis som jag borde. Men jag vill ändå visa dig vad som händer om du klickar på Fortsätt så vet du hur det funkar. Vi tar det igen. Hoppla! och så klickar jag på Fortsätt. Ja, och då kommer jag ju alltså vidare till nästa student. Men jag tar och går tillbaka till studenten jag nyss lämnade. Och här är det du behöver känna till. När jag nu går tillbaka till studenten jag nyss lämnade så finns kommentaren sparad, men den är markerad Utkast. Här har jag två alternativ, antingen att spara den i det skick den är eller att ta bort den och skriva en ny. Jag väljer att spara. Det finns tre saker som är viktiga att veta om utkast. De är helt osynliga för studenter. De är synliga för alla lärare som har tillgång till uppgiften i SpeedGrader. Men det är bara läraren som har skrivit utkastet som kan spara och därmed publicera dem. Även om utkasten så alltså kräver lite extra handpåläggning så är det ju väldigt skönt att det jag skrev finns kvar så jag slipper börja om från början. När jag först såg den här funktionen så tänkte jag att det även kunde vara en praktisk funktion för att känna sig trygg med att kommentarer är dolda. De blir ju helt osynliga för studenter så de är ju verkligen dolda. Men efter att ha sovit på saken så har jag insett att nackdelarna överväger. För det första, det finns alltså inget sätt att publicera alla utkast på en gång utan du måste gå igenom SpeedGrader igen student för student och spara respektive utkast. Och för det andra, om ni är flera som bedömer tillsammans så behöver varje lärare göra det eftersom det inte går att spara och publicera någon annans utkast. Om du är ute efter ett sätt att dölja kommentarer under rättning så är det mycket effektivare att gå till omdömen och att välja att ställa in policy för omdömespublicering på Manuell publicering av omdömen. Om du gör det direkt efter att uppgiften har publicerats så ska det inte finnas någon risk att vare sig kommentarer eller bedömningar läcker ut i förväg.